ingenting. Och jag minns glömskan. Jag bor i dess land. Strör nycklar, körkort, pengar längs vägen. Dofterna som frigjorts av regnet. Täta, gröna. Jag minns dem inte så från barndomen. Nej, de tillhördes men nu. Flykten hastigt in i mönstret av mörker. Mellan blad, kvistar och grenar. Så borta. Men en annan. Och så jag. Är nu. Jag besökte trakten när jag var ett barn. Jag såg ett hus, mindes rum för rum. I vart och ett en människa. Hundar väsnades, de hade blanka, bruna ögon. Jag mötte en man som föds när jag för länge sedan flyttat. Han äger många bostäder. Om jag ser ditt ansikte väljer jag tystnaden. Liten hund längs vägen. Dikerna svämmande av blåklockor, smörblå tistlar. Är detta nu mitt land? Är jag en som överlupen av sol återglömmer och helst som